Frasse. Kan du se vem som är vem? Är det Bull eller jag som är Bill? Eller är det Bill eller jag som är Bull? Tig nu, glasögonormar. Vänta lite här nu. Så still. Väldigt lika faktiskt. Håll upp nu här, Kalle. Vi ska ha en skittävling. Och du, Bill, du ska tävla mot Pelle Svanslös. Och vinna. Nej, jag kan inte åka skidor. Vet du väl? Vi ska ju fuska såklart. Ja. Då slår vi vad? Vadå? Och vem som åker snabbast runt kvarteret på skidor? Det blir Pelle, ingen snack om saker. Men jag tror Bill. Ja, men skyll dig själv. Varför slår vi vad om då? Om jag vinner valet så sticker du från stan. Ja, jag ska ändå hem till Jämtland imorgon. Så på momangen sticker du. All right. Men om jag vinner, då ska du backhoppa. Och det är på skidor. Kör till. Topp. Ja, så när grabbarna ska börja då trycker du på den knappen. Det är start då. Och sen när de kommer i mål. Hörde, vad är Bill? Jo, det är Pelle. Det här blir en enkel match. Tro mig. Jag hoppas det. Ja. Om bara Bill kunde dyka upp någon gång. Var är han? Följer du med mig och du väntar här bakom luckan. Och när du ser honom komma åkande, då åker du iväg och du stannar här. Förstått? Förstått! Bra, då går vi. Men du ska stanna bakom luckan. Ska jag stå kvar här alldeles ensam? Sen bara kör du på bak. Ja, men det var ju på tiden det. Den saken bestämmer väl inte du? Vad som är på tiden här på Åsgrön? Tänk för att han gör det. Och jag med. Så det sa. Men det, vad är Bull? Jag vet. Han är hemma. Han är hemma. Ja, han har brutit benet. Nu sätter vi igång. Ja. Är du redo nu då? Ja. Förlora vadet. Japp, tävlingen börjar härifrån, kvarteret runt. Försten i mål vinner. Är du redo? Gullan? Nej, vänta. Så, okej. Klara? Färdiga. Gå. Sätt igång. Nej, upp med det, pappskall. Ja, vad var jag sa? En riktig naturbegåvning. Ja. Pelle. Nu håller du tyst. Otroligt. Det är inte möjligt. Vad blev det? 2.03. Det händer något konstigt. Jag fattar inte. Nej, men det fattar vi. Du åkte som en hösäck helt enkelt.
Ja, vad säger du, Frösse Frasse? Medans bil här, han åkte ju som en hela tubegåvning. Och jag, Bull och jag. Nej, men de är ju två. Ja. Ja, men vänta nu, hur har det här gått till? Jag vet, Bull här väntades och bytte vi plats så att jag blev Bull. Och fast inte på riktigt. Nej, får låtsas. Och så när Bill blev Bull så blev jag Bill. Va? Tror jag. Ja. Eller hur var det, Måns? Håll babblan någon gång. Jag visste det. Alltså, de har fuskat. Fy vad fubbigt. Ja, men det verkar ju som att jag har fått en ny vinnare. Grattis, Pelle. Grattis. Grattis, Pelle. Grattis, Pelle. Nu sticker vi. Kom. Ah, du, Måns. Har inte du glömt något? Vadå? Vårt vad? Vi kan säga att du åkte. Jag menar om du vill. Nej, jag vågar. Ingen fara. Pelle var nöjd med sin dag. Dagen när han blev skidmästare på årsgränsen. Och grattis igen. Tack. Grattis, Pelle. Grattis, Pelle. Tack. Äh, kom igen. Rå hit, Ben, och med mycket grädde. Så ska det låta. Och Gullan var nöjd med sin dag. Faktiskt verkade alla vara nöjda och glada. Ja, kanske inte riktigt alla. Försiktigt nu, pappskallar!